återupptagits. Och vi fortsätter med interpellationsdebatten. Och nästa interpellation är statsrådet Jenny Nilsson, Socialdemokraternas svar på interpellation 256 av Runar Filper, Sverigedemokraterna, angående effektivare vargförvaltning. Ordet går först till statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Runar Filper har frågat mig hur jag ser på att Naturvårdsverket inte följer riksdagsbeslutet om gränsen för gynnsam bevarandestatus som togs av våra folkvalda. Interpellanten har också frågat mig om regeringen bör bemyndiga Naturvårdsverket att rätta sin bedömning av nivå för gynnsam bevarandestatus efter det riksdagsbeslut som togs 2013. Vidare frågar interpellanten vad regeringen gör för att verkställa en effektivare viltvård som förvaltar vargen istället för att indirekt utsätta den för illegal jakt. Slutligen så ställer interpellanten frågan om hur jag ser på möjligheten att stärka det lokala och regionala inflytandet i viltförvaltningsdelegationerna. Riksdagen beslutade 2013 att godkänna den dåvarande regeringens förslag i propositionen En hållbar rovdjurspolitik om att referensvärdet för gynnsam bevarandestatus hos den svenska vargpopulationen ska vara 170-270 individer. I propositionen framförde regeringen att Naturvårdsverket efter riksdagens behandling skulle bedöma vad referensvärdet för varg skulle ligga inom det av regeringen föreslagna intervallet och rapportera värdet till EU-kommissionen enligt art- och habitatsdirektivet. Inom ramen för denna begränsning rapporterade Naturvårdsverket att referensvärdet för vargpopulationen i Sverige ska vara minst 270 vargar. Referensvärdet för gynnsam bevarandestatus får sedan inte underskridas. Den svenska populationen har dock haft en högre inavelsgrad än vad som anses acceptabelt, och den sårbarhetsanalys som låg till grund för referensvärdet i propositionen kritiserades för att den inte beaktade de genetiska aspekterna. Regeringen gav under 2015 Naturvårdsverket i uppdrag att utifrån ett brett vetenskapligt underlag uppdatera analysen och med den nya analysen som grund utreda vad som krävs för att populationen ska anses ha gynnsam bevarandestatus. Analysen visade att det behövs minst 300 vargar i Sverige och att minst en invandrad varg från Finland eller Ryssland reproducerar sig med en skandinavisk varg varje femårsperiod för att populationen ska ha gynnsam bevarandestatus. Enligt EU-kommissionens riktlinjer ska länderna hela tiden omvärdera bevarandestatusen mellan de regelbundna rapporteringarna som länderna ska göra enligt art- och habitatsdirektivet. Sådana rapporteringar ska ske var sjätte år, och 2019 rapporterade Sverige till EU-kommissionen att referensvärdet för gynnsam bevarandestatus nu är 300 vargar. Jag ser ingen anledning att uppdra till Naturvårdsverket att korrigera sin bedömning av referensvärdet för gynnsam bevarandestatus för vargen i Sverige. Bedömningen om referensvärdet vilar på vetenskaplig grund. Förvaltningen av varg kan genomföras på ett mer aktivt sätt när vargstammen har uppnått gynnsam bevarandestatus, men i viss marginal över referensvärdet på 300 individer. När antalet balanserar på referensvärdet har Naturvårdsverket bedömt att det saknas utrymme för annan jakt än skyddsjakt efter djur som orsakar skador eller är närgångna. Det är inte säkert att den totala dödligheten hos vargen som art skulle minska om det skulle beslutas om licensjakt istället för skyddsjakt. När det kommer till frågan om hur jag ser på möjligheten för att stärka det lokala och regionala inflytandet i viltförvaltningsdelegationerna är min bedömning att delegationerna redan idag bygger på regionalt deltagande. Delegationerna har ett stort inflytande över övergripande riktlinjer om viltförvaltningen som helhet i länet inom det ramar som EU:s art- och habitatsdirektiv anger. Tack. Tack så mycket. Då har även Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna, anslutit sig till debatten. Men ordet går först till interpellanten Runar Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman och statsrådet Jenny Nilsson. Ja, tack för svaret, Jenny. Naturvårdsverkets tjänstemän beslutar som bekant först om att höja gränsen för vargstammens referensvärde till minst 300 vargar i strid med vad riksdagen beslutar. Sen kör Naturvårdsverket över demokratiska beslut
från viltförvaltningsdelegationen och slår fast att det ska finnas vargföryngringar i Jämtland. Detta skedde trots att länets viltförvaltningsdelegation med majoritet beslutade att Jämtland inte ska ha några vargar. Den demokratiska processen sätts ur spel när ett statligt verk fattar beslut som går tvärt emot vad en demokratiskt tillsatt grupp under länsstyrelsen slår fast i det här fallet. Landshövdingarna i norra Sverige har dessutom i ett samråd gemensamt kommit överens om att länet inte ska ha några vargföryngringar, varken i Västernorrland, Jämtland, Norrbotten eller Västerbotten. Ett vargrevir där är också ett slag mot rennäringen, den samiska kulturen och renskötselns möjligheter att överleva. Det finns ju också ett riksdagsbeslut om max 10% förluster för rennäringen på grund av rovdjur. Vargar där skulle förvärra läget avsevärt och visar att Naturvårdsverket är ganska ointresserade av det faktumet och mer eller mindre kör sitt eget race. Det tycker jag är väldigt allvarligt. Tycker inte ministern ändå att demokratiskt fattade beslut verkligen inte åtföljs här? Kommer instruktioner och regleringsbrev till Naturvårdsverket att ses över och kunna ändras framledes för att följa mer demokratiskt fattade beslut? Eller kommer det att fortsätta så här år efter år efter år? Det kan ju inte vara meningen att riksdagsbeslut inte ska åtföljas. Så jag vill ha svar på dessa frågor här. Tack för ordet. Tack så mycket, Marlene Lund, Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi moderater sätter stort värde på landsbygdens verksamheter och på de som bor och verkar i bygderna. Såväl varg som övriga stora rovdjur så behöver de anpassas till landsbygden, inte tvärtom. Naturvårdsverket meddelade att man inte kommer att medge licensjakt på varg denna vinter. Anledningen som Naturvårdsverket uppger är att vargpopulationen fortsatt beräknas bestå av 300 individer. Samma nivå som myndigheten anser behövs för gynnsam bevarandestatus. Därför anser den att det inte finns utrymme för licensjakt. Orsaken till detta har man också sett och anses i sin tur vara illegal i jakt. Det är något som man har hört. Fru talman, att licensjakten inte blivit av i år har många reagerat kraftigt emot, då koncentrationen av vargpopulationer skiljer sig kraftigt åt i Sverige. Framförallt i Värmland så uppfattar ju många människor att varken regeringen eller myndigheten förstår dess vardag. Många har dessutom reagerat kraftigt mot Naturvårdsverkets uttalande om illegal jakt. Att jaga är inte en hobby för de flesta, utan det är en livsstil och en del av deras identitet. Ett sådant uttalande ses ju därför som en skuldbeläggning av alla jägare. En tydligare förklaring av deras ställningstagande och att myndigheten står upp för alla laglydiga jägare skulle ju minska spänningarna. Ingen vill se illegal jakt, allra minst jägarna. Gällande vargpopulationen finns i grunden ett tidigare riksdagsbeslut byggt på vetenskap och EU-direktiv. Med dessa trygga grundstenar att luta sig mot ges idag utrymme för en halvering av den vargpopulation som finns på skandinaviska halvön. Det kan också tilläggas att många uppfattar siffran 170-270 vargindivider som finns i tidigare riksdagsbeslut som en ram för antalet vargar som ska finnas. Det är fel, fru talman. Minsta livskraftiga stam har forskare tidigare arbetat fram och den siffran har legat på 100. Också den baserad på den skandinaviska halvön, det som utbredningsområde för varg. Därför hade redan 170 varit en bra bit över den siffran, till skillnad från Naturvårdsverkets siffra som nu ligger på 300. Som sagt, fru talman, vi moderater sätter stort värde på landsbygdens verksamhet och på de människor som bor och verkar i bygderna.
Föräldrar ska kunna släppa ut sina barn på gården utan att vara otrygga. Förskolor ska kunna ha barnen ute lekandes utan att känna sig otrygga. Vi har sett förskolor som faktiskt har haft varg som har gått nära förskolan. Och min fråga till landsbygdsministern är ju, hur ska man säkra tryggheten i det vargtätaste länet som Värmland? Det behövs kloka avvägningar mellan olika intressen och inte minst mellan djur och människor. Begränsningar av människors frihet ska förebyggas så långt det är möjligt. Och det här är en fråga som är viktig för människor som bor på landsbygden och som har vargen nära husväggen. Så min fråga är klar och tydlig till landsbygdsministern. Hur ska landsbygdsministern säkra tryggheten på landsbygden och i ett sånt län som Värmland? Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack både då till Runa Filpe och Malena Lund Kopparklint för inläggen i den här väldigt viktiga debatten. Det här är en fråga som berör och det är en fråga som det är väldigt viktigt att vi visar att vi tar på väldigt stort allvar. Jag kan konstatera att det här är en fråga som också är svår. Den är komplex och man ska väga ett antal olika viktiga frågor hela vägen här. Jag kan också konstatera att enligt unionsrätten, alltså enligt EU-direktivet om art- och habitatsdirektivet, så är vargen strikt skyddad. Det innebär att vi har att utifrån att vi ska följa det direktivet behöver förhålla oss till vad det innebär och vilka förutsättningar och ramar som finns. Vi har ett riksdagsbeslut i botten för 2013 som togs i full enighet i riksdagen som både sätter en siffra mellan 170 till 270 utifrån det som då ansågs vara den vetenskapliga grund som man hade att förhålla sig till. Och den säger också att man ska ta socioekonomisk hänsyn och att vargen ska vara spridd i hela landet. Och jag tror att vi alla kan vara väldigt överens om att det är målsättningar som fortfarande gäller och som vi står fast vid. Till det så kan man konstatera att det är Naturvårdsverket som är ansvarig myndighet för att hantera de här frågorna. Och det som har refererats till givet då licensjakt kontra skyddsjakt kontra illegal jakt, som i någon mening är de begrepp som man har att hantera här, så kan jag väl bara konstatera att under förra mandatperioden så hade vi licensjakt. Man sköt 98 vargar. Att jämföra då med mandatperioden dessförinnan då man hade licensjakt och det sköts totalt 22 vargar året 2010-2014. Tittar man då på skyddsjakten så hade man 2010-2018 118 vargar som hade fällts med skyddsjakt. Ytterligare 19 vargar fälldes under 2019. Och så här långt i år så har jag en siffra här på 3. Men jag tror att det sköts en ytterligare bara häromdagen. Så att det är nog 4 så här långt i år. Och det är klart att de övervägande som görs då, det är ju givet att man har inte funnit att det har varit möjligt att ha licensjakt, givet att antalet varg under förra årets räkning låg nära 300. Och därför så blev det ingen licensjakt. Däremot så sker det ju skyddsjakt av socioekonomiska skäl eller för att skydda tamboskap eller annat i det här sammanhanget. Och det är ju i enlighet med de verktyg som man har att jobba med. Däremot så finns det ingenting i statistiken som visar någon kraftig ökning eller differentiering av licensjakt i statistik om man tittar från 2010 ända fram till idag, kan jag bara konstatera. Vi har fattat ett antal beslut under förra mandatperioden för att säkerställa att vi blir så effektiva som möjligt och har så bra verktyg på plats som möjligt. Vi har exempelvis inrättat en specialdomstol för överklagande för att se till att vi har rättssäkra processer. Vi har infört ett skyndsamhetskrav för att säkerställa att de här ärendena hanteras fort. Och vi har varit tydliga med att vi vill se att man utvecklar en metodiken kopplat till inventering för att säkerställa att vi har så bra underlag som möjligt att göra både en bra avräkning och kunna ha en hög legitimitet i hur man räknar antalet varg och för att säkerställa att man då använder DNA i så stor utsträckning som möjligt, både för att kunna inventera också när det inte finns snö, men framförallt för att kunna ha det som en del av grunden i det som är den vetenskapliga underlaget i det som handlar om att vi pratar om gynnsam bevarandestatus. Tack.
Tack så mycket, Runa Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman och statsrådet Jenny Nilsson. Ja, det riksdagsbeslut som togs 2013 hade ett annat vetenskapligt material att stödja sig på. Precis som Malena Lund Kopparklint så här. Det gedigna vetenskapliga underlag som Skandulv tog fram där man satte minsta livskraftiga population som man pratade om då för Skandinavien till 100 individer. Vi har nu 300 vargar i Sverige och 100 i Norge, vilket långt överstiger de 100 individer som krävs enligt denna vetenskapliga rapport. Nu finns det som sagt ett nytt vetenskapligt underlag som menar att 300 vargar är minimum för gynnsam bevarandestatus som man pratar om idag. Vad blir nästa steg? Nästa rapport? Nästa? Blir det 350 vargar, 400 vargar, 500 vargar? Det är sådana här myndighetsbeslut, när politiska beslut inte följs, när ortsbor inte lyssnas på, som tvingar fram en slags tystnadskultur och Robin Hood-mentalitet ute i skogarna hos personer som bor i områden med många vargar. Enligt naturbevakare och vilthandläggare på Länsstyrelsen i Värmland har tidigare etablerade revir försvunnit spårlöst. Revirmarkerande par och vargvalper försvinner och ersätts av nya invandrade vargar i ett tempo som man inte har sett tidigare. Revir och flockor försvinner och nya vargar vandrar in. Förr var det samma vargar år efter år. I många år. Så är det inte längre. Det verkar vara en hög omsättning i stammen. Det är någonting som sker som inte är naturligt. Det kan handla om illegal jakt, det kan det. För det är en stor omsättning av vargar i området. Och detta säger man från Länsstyrelsen. Som kliar sig i huvudet ganska betänkligt just nu. Jag vill här bestämt inflik att illegal jakt, det är någonting som jag och vi och mitt parti tar kraftigt avstånd ifrån. Men min övertygelse är att med regelbundna licensjakter skulle dessa problem reduceras. Säkert inte försvinner helt, men reduceras. Att få ett önskat vetenskapligt underlag i sin hand är inte vidare svårt. Det är bara att ge uppdraget till rätt personer så får den rapporten vill. I jaktdebatter hemma i Värmland representeras Miljöpartiet ofta av samma person som åt Naturvårdsverket gjort de sårbarhetsanalyser som låg till grund för referensvärdena för lodjur, björn och järv. Han har tidigare också gjort sårbarhetsanalyser för varg som utgjort grund för svensk vargpolitik. Han har också varit ordförande för Svenska rovdjursföreningen. Liknande krafter har stort inflytande över det vetenskapliga underlag för svensk rovdjursförvaltning som är. För ett år sedan i tankesmedjan Timbros ledare i februari 2019 stod att läsa, citat, av 700 tillfrågade kommunala tjänstemän är mer än var tionde miljöaktivist enligt forskare vid Örebro universitet. Ännu ett tecken på att 68-vänsterns marsch genom institutionerna har lyckats. Och på att det offentliga har för mycket makt. Hur ser statsrådet på dessa faktum? Tack för ordet. Tack så mycket, Marlene Lund Kopparklint, Moderaterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Ja, landsbygdsministern hänvisar ju till att vargen ska vara spridd över hela landet. Men det stämmer ju inte riktigt om man tittar på mitt län som Värmland. Jag tror till och med jag visat landsbygdsministern en karta på hur det ser ut med vargrevir över Värmland. Och det är inte så stora ytor som inte täcks av vargrevir. Vargen väcker känslor och det här är ju också en fråga som handlar om att skydda vargen. För vad riskerar att hända om människor känner sig så otrygga med att släppa ut sina barn och leka på gården? Eller släppa ut sina hundar i skogen? Eller om man håller djur i sitt lantbruk? Vad händer om man känner en otrygghet och vargen kommer väldigt nära? Jag har träffat lantbrukare som har haft flera vargar på sin tomt från tre olika vargrevir. Och då är det inte så kul att ha en treåring, fyraåring och leka ute på gården.
Man ska heller inte behöva välja bort lantbruk med djurhållning på grund av att man är rädd att vargen ska skada djuren. Det är ju att begränsa människors frihet. Jag tycker att, fru talman, detta beslut om licensjakt som man hade nu under vintern, det visar att regeringen inte tar någon hänsyn till de som bor och verkar med vargens närvaro runt husknuten. Och det är ju med anledning till detta beslut som jag också ställt de här frågorna till landsbygdsministern. Istället för att skapa konflikt mellan landsbygden och myndigheter borde regeringen skynda på arbetet att stärka den regionala förvaltningen för att ge utrymme för länsstyrelsen att besluta om regional förvaltning utifrån lokala förutsättningar. Det skulle ju innebära en lösning på den här problematiken. Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack för följdfrågorna. Jag kan väl egentligen bara konstatera att det är bekymmersamt att ha en diskussion om att man kan välja vad som är vetenskaplig grund. Min förväntan och min bild är att svenska myndigheter tar ett brett ansvar för att samla in breda underlag för vetenskapliga underlag och att det också är viktigt. Det är också viktigt för mig att jag känner att de beslut som vi har att hantera och de beslut som myndigheterna hanterar vilar på det som är vetenskaplig grund. Jag tycker det är problematiskt när man indikerar att man kan eller att man väljer underlag inför att det ska passa in. Och jag tycker också att det är någonting som tyvärr föregår lite för mycket i den politiska debatten dock. Där kan väl möjligen, det får ju dock politiska företrädare ta ansvar för själva. Jag kan också konstatera att jag har vargdebatter ganska så ofta i den här kammaren. Det visar på att det finns ett stort och äkta engagemang i de här frågorna. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är väldigt viktigt att vi jobbar för att vi ökar legitimiteten i de här frågorna. Att vi försöker hitta bra gemensamma vägar för att skapa ökad legitimitet. Men jag kan också konstatera att i de här debatterna så duckar interpellanterna alltid så här långt inför det faktum att det här är en fråga som vi inte har suverän nationell kompetens på. Vi har att förhålla oss till att det finns ett EU-direktiv som är ett strikt skydd som kräver att Sverige har gynnsam bevarandestatus och där vi redan nu har ett överträdelseärende som ligger inaktivt som kan aktiveras när som helst på det här området om det är så att man uppfattar att vi inte lever upp till det som är direktivets intentioner. Min bild är att det skulle bli enormt kostsamt för Sverige att ta på sig ett sådant överträdelseärende. Det både skulle kunna innebära att man får ett ganska högt fast belopp givet att Sverige anses ha en hög betalningsförmåga och eventuellt tickande viten. Jag skulle gärna vilja höra av interpellanterna hur de ser på det faktum att vi har ett art- och habitatsdirektiv att förhålla oss till. För jag saknar det perspektivet i debatten så här långt. Utöver det så tycker jag att det är väldigt positivt att man har en levande diskussion. Jag vill återigen då bara konstatera att när de år vi inte har licensjakt så har vi skyddsjakt som det verktyg som vi använder. Och det går också tydligt att se att den används och har gjort så hela tiden. Jag kan också konstatera att det år som sedan den här lagen infördes och kom på plats som det fanns flest vargar i Sverige, det var den räkningen som gjordes 2014-2015. Då var antalet över 400, jag tror det var 425 om jag kommer ihåg rätt. En fördel med ett så stort antal är givetvis att då kan man utifrån att man ska glesa ut ta någon form av hänsyn till det när man beviljar licensjakter, såklart. Men jag kan också konstatera att det blir besvärande när det låter som i debatten att antalet vargar bara blir fler och fler, för det är inte korrekt. De är färre. Däremot är de väldigt koncentrerade till vissa områden. Och det är väl egentligen det som är mitt största bekymmer i det här läget, att hitta de faktiska verktygen som innebär att vi kan ha en bra och naturlig utglesning som accepteras utav EU givet att vi inte bryter mot det direktiv som vi har åtagit oss att följa.
Tack så mycket, Runar Filper, Sverigedemokraterna. Varsågod. Slutreplik. Ja. Fru talman och Jenny Nilsson. Och bara fått till stånd 6 skyddsjakter på 42 ansökningar som i Gävleborg. Det påverkar människors vardag i allra högsta grad. Begreppet skyddsjakt måste vidgas och i högre grad användas i förebyggande syfte. Här måste ju länsstyrelserna få lite nya, skarpare direktiv. Sverigedemokraterna har föreslagit att det ska inrättas lokala remissinstanser i varje kommun som kan lämna snabba yttranden till länsstyrelserna innan beslut om skyddsjakt beviljas eller avslås. Lokal kunskap om rovdjur, incidenter och stämningarna måste kunna vägas in här när så avgörande beslut ska tas långt bort bakom ett skrivbord. Det skulle vara regionalisering av rovdjurspolitiken på riktigt. Stärkt landsbygdsförankring måste till, bättre dialog mellan regionala myndigheter, jägarorganisationer och landsbygdsbor i övrigt, tycker vi. Här finns ett tillkännagivande och riksdagsbeslut från 2015 om en ny viltmyndighet som bör överta Naturvårdsverkets funktioner som är kopplade till viltvård och jakt som regeringen lagt i utredningshögen. Den norska vargzonen sträcker sig längs Värmlandsgränsen. Det är enda området norska myndigheter avsatt där flockar med vargvalpar är tillåtna. Förutom jakt i ett revir så får vargar som vandrat ut ur vargzonen skjutas under licensjakta, totalt upp till 26 djur. Miljöaktivister på Länsstyrelsen och Naturvårdsverk har visat stor påverkan. Skulle inte en ny viltmyndighet kunna bli början på ett betydligt mer pragmatiskt och verklighetsnära instans för jakt och viltvården i Sverige? Kan vi lära någonting av Norges licensjakt? Vi vet att de lyder under och lyssnar på Bernkonventionen lika väl som att vi har att förhålla oss till art- och habitatsdirektivet. Men det kanske finns saker att lära av den norska organiserade jakten ändå. Jag vill ha svar på de frågorna. Tack. Tack, statsrådet Jenny Nilsson. Slutreplik, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag eftersträvar också en så god dialog som möjligt med alla berörda intressenter i den här frågan. Både när det gäller regionala intressenter och andra intressenter i den här frågan. Jag kan konstatera att Norge är ett dåligt exempel dock att mäta oss mot eftersom att man inte är med i EU och därmed också inte behöver följa det arts- och habitatsdirektiv som vi har att följa. Jag noterade också att trots frågan så fick jag ingen reflektion på hur man gör bedömningen i att om man gör en annan bedömning än vad jag som minister och våra myndigheter gör i vad vi har för handlingsutrymme på det området. Jag ser fram emot det för nästa debatt som jag är säker på kommer inom kort på detta ämne. Bättre dialog är dock väldigt bra. Sen fick jag väldigt konkret fråga kring ny viltvårdsmyndighet som ju är ett tillkännagivande som ligger i riksdagen som är under beredning i regeringskansliet. Men som är en komplex och svår fråga. Det jag dock kan konstatera är att en ny myndighet hade fortfarande varit tvungen att förhålla sig till samma art- och habitatsdirektiv som Naturvårdsverket är idag. Det förändrar inte sakläget i den delen. Men återigen, jag välkomnar att vi har en ständig dialog i de här frågorna. Det här är viktiga frågor och framförallt så söker jag väldigt mycket de konstruktiva tankarna och idéerna kring hur man kan jobba på ett bra sätt utöver det som regeringen redan har gjort när det gäller rättssäkra processer, infört skyndsamhetskrav, utvecklad inventering för att åstadkomma en bättre fördelning över riket. För det är enligt min mening det som kanske är den mest prioriterade frågan när det gäller att ha en god förvaltning utav vår vargstam i nuläget. Tack. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 256 av Runar Filper, Sverigedemokraterna, angående effektivare vargförvaltning.